på månen bland stjärnor klara bor Stål-Henrik och supersnälla Silver-Sara. Han är den starkaste som finns, en sann atlet. Men inuti hans hjärta finns en hemlighet. Hon samlar på allt du kan tänka dig. Men kallar man henne dum, ja då får man passa sig. För då förvandlas hon till en riktig mara. Närmare bestämt, supersura Sunk-Sara. När tutan ljuder är ett barn i fara. Då kommer de, Stål-Henrik och supersnälla Silver-Sara. Supersnälla Silver-Sara. Du kan hjälpa mig med mina kalasprylar. Det är för att jag vet inte riktigt var jag ska samla dem någonstans. Aha. Vänta. Om jag lägger allting i en och samma kalashög, då har jag ju allting samlat på samma ställe. Ja visst. Åh, vilken bra idé. Tack, Stålis. Asch. Frågan är bara var jag ska lägga själva högen då. Kan du hålla med? Ja visst, självklart. Supersnälla Silver-Sara! Nej, men vänta lite, jag måste tänka här nu. Vad brukar jag ha mina högar, Stål-Henrik? Stål-Henrik! Nu kan ju du också flyga, Stålis! Ja, trevligt och harmoniskt. Vill du höra en gåta? Ja, givetvis. Okej. Vad är roligare än ett födelsedagskalas? Är det att bli kittlad under armarna? Nej. Är det världens roligaste historia? Nej. Är det en gubbe som snubblar på ett bananskal? Det... Nej. Vill du höra svaret? Ja, supersnälla Silver-Sara, säg det. Okej, nu ska du få höra svaret. Ingenting. Ingenting är roligare än ett födelsedagskalas. Tänk dig, man får äta tårta och man får dansa disco. Och man får godispåse, så får man leka lekar och sjunga. Och så får man presenter. Jag vill ha ett födelsedagskalas. När fyller jag år förresten? Vi superhjältar, vi fyller inte år, supersnälla Silver-Sara. Vi har ju alltid funnits i världen. Vi är lika gamla som stjärnorna. Och stjärnorna, de har inga födelsedagar. Oh. Nej, visst, nej. Oh. Vad, jag är dum! Vad sa jag att jag var, sa jag? Så jag, supersnälla Silver-Sara, snäll och fin, snäll och fin. Jag orkar inte vara snäll och fin hela tiden! Supersura Sunk-Sara. Snorpajas, nebbjädda, grodlår, isterband och gamla säck med mögelpotatis. Ja, så. Jag ska på kalas. Ja, kalas. Ja, men det har vi här bakom förstås. Var är mitt kalas? Ett jätteroligt kalas. Precis raka bara raka vägen in. Ja, men ro hit med det då. Ja, titta här. Titta bara. Rakt in genom dörren. Alla som vill få vara med. Välkommen, välkommen. Hörru du, din gamla stålklam. Här finns inget kalas. Släpp ut mig härifrån. Jag vill inte avreagera mig. Jag vill vara arg. Arg, arg. Arg. Vad fanns? Hoppsan. Ja, nåja. Det är väl bara att... Loga i den.
du? Mitt namn är Superstygga Punk-Sara. Vad vill du? Jag har kommit för att förstöra. Ge mig någonting som jag kan ha sönder. Någonting som jag kan tugga på, sitta på och rapa över. Ja, där inne finns rikligt med saker man kan sitta på och rapa i och så. Trodde du att jag skulle gå på den där? Du, jag är faktiskt inte lika korkad som den där dumma, supersura Sunk-Sara. Men varför frågar jag dig förresten? Där finns ju en hel jord som bara väntar på att bli skövlad, saboterad och förstörd. Nej, stopp här nu. Någon måste sätta ner foten och det gör jag nu. Vad är det som har hänt här? Och snart kommer mina gäster. Jag som sa till mamma att hon kunde gå och jag skulle klara mig själv. Jag behöver hjälp, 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 hjälp. Så ja. Det är säkert inte så farligt. Hon kanske bara trampar på några kottar eller river sönder några löv. Hon stampar säkert i en och annan vattenpuss och sparkar lite grus. Ingenting att oroa sig för. Åh, hemska musik. Barn i nöd. Vad fruktansvärt. Vad ska jag göra? Hur ska jag flyga till jorden? Nej. Kommer aldrig på fråga. Aldrig i livet. Stål-Henrik flyger inte till jorden med några kalasballonger. Det gör jag bara inte! Superstanna! Stål-Henrik och Stål-Henrik till er tjänst! Vill du åka på en ballongfärd eller ska jag göra 100 armhävningar med alla rummets möbler på min rygg? Jag är jätteledsen. Det är ju faktiskt min födelsedag. Ska man ju vara glad. Glad, säger du? Ingen fara. Här ordnar Stål-Henrik. Lyssna bara på den här finurliga lilla vitsen så ska du se att allting ordnar sig snabbare än kvickt. Vad har skogshuggaren för telefonnummer? 3341. Dråpligt, inte sant? Ja. Nåja. Jag skulle kunna kittla dig lite grann. Eller göra en rolig min. Till exempel den här. Ja. Mitt kalas är förstört. Någon har suttit i tårtan. Det finns inga godispåsarna. Det är bara smulor av kakorna. Och det hänger toapapper i taken. Och mina gäster kommer vilken sekund som helst. Ingen fara. Det här ordnar Stål-Henrik. Åh, vad fint du har gjort. Tack så mycket. Du är världens bästa superhjälte. Nåja. Nej, vad säger du? Ska vi gå och möta upp dina kamrater? Välkomna. Varsågod. Ska vi gå in? Vilken konstig fest. Här är urstökigt. Inte igen. Vem vill vara så taskig för ett barnkalas? Superstygga punk, Sara. Ett fyrfaldigt leve för mig. Jag lever hip hip. Hurra, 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 hurra. Stålfjärten.
Jag anade väl att det var du som hade varit här och städat när jag hade förstört så bra. Inga problem. Det här ordnar jag. Kalaset ska bli av. Men tårtan är helt mosade och det är bara smulor kvar av kakorna. Förvisso. Men, jaha. Ja, nu blir det musik. Varje gång jag blir bortbjuden till en löjlig fest känner jag min hud blir luden. Jag blir till en ilsken bäst. Jag vill ha en annan spänning än att sitta fint i någon blommig klänning. Att få någon nedrans godis på sig är så kul att man kissar på sig. Kakor, man ska äta dem i händerna, så här. Det är kladdkalas! Ja! Kladdkalas! Men varför hänger det toapapper i taket? Brukar man inte ha serpentiner och ballonger där? Man har det till toapappersmumien. Kolla! Ni håller på att förstöra ert kalas. Ni ska inte vara glada. Nu drar jag hem och sabbar på månen istället. Va? Nåja. Snälla, cykel. Helt förtvivlad. Det är fruktansvärt oförlåtligt. Jag har aldrig tidigare misslyckats med något uppdrag. Stor Henrik, det var ju... Tack för kalaset, det var det bästa kalaset jag någonsin varit på. Vilken cool fest alltså, hur kul som helst. Tack så mycket. Tack. Tack. Hej då. Tack. Hej då. Tack och hej då. Nej, men vad falskt, men detta måste ju innebära att det är uppdrag utfört. Och därför vill jag utan vidare omsvep tatuera dig med hjältarnas tecken för vänskap, mod och respekt. Tack. Ingen orsak. Men nu, om du ursäktar, har jag en måne att rädda. Saboterat haft sönder såklart. Men nu börjar ta slut med grejer som är hela. Och jag börjar tappa tålamodet. Så nu tycker jag att du ska ge mig någonting annat att ha sönder.
Ge mig den där ballongen. Aldrig. Ro hit med ballongen, säger jag. Aldrig, säger jag. Attack! Attack! Nu är du min, din stålkalsong. Nu säger jag det. Nu berättar jag det för henne. Jag orkar inte vänta längre. Supersnälla Silversara. Jag är kär i dig. Jag är så kär så att jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen. Jag är så kär så att jorden har slutat snurra och klockorna har stannat och jag är så kär så att det blir alldeles varmt på insidan av mitt stål. Och mitt hjärta slår dubbla slag varenda gång jag ser dig. Och så är det. Åh, vilka underbara öronproppar! Jag hörde inte ens dammsugan. Och jag hörde inte ett ord vad du sa. Var ska jag samla dem här då? Nu vet jag. Ni går direkt i samling med de andra smöronpropparna. Vad sa du för något förresten? Vad fan? Nej, inget särskilt. Ja, men kan du säga det igen då? Jo, jag ville säga det att jag... Vad kolossalt stiligt det blev nu när vi städade upp här. Ja, visst är det. Du står, Henrik. Jag har funderat på en grej. Vad har du funderat på, supersnälla Silvisarna? Att jag skulle vilja önska mig en sak. Alltså, vadå? Jag skulle vilja önska mig en grej som alla andra har. Ja, åtminstone nere på jorden. Varenda barn och varenda vuxen, varenda fisk, varenda ko och varenda häst har det, utom jag. Alltså, vad är det? En födelsedag. Jag vill ha en egen födelsedag när jag kan ha kalas och få presenter. Aha. Ja, men det kan du väl få. Kan jag? För när då? Idag? Om du vill. Och tack. Grattis på födelsedagen, supersnälla Silvisara. Tack, Ståle Henrik. Ska du sjunga nu? Ja, visst. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. När hon har levat, och när hon har levat, och när hon har levat ut i hundrade år.